God morgon då på er. Välkomna. Ja, det var lördag den 2 maj idag. I förrgår så var det valborgsmässoafton. Jag hoppas att alla hade en bra valborg trots att man typ inte ens fick fira. Idag så är det inte valborg utan det är 2 maj som sagt. Och idag så tänkte jag lite grann att ni måste ha funderat lite grann så här bara liksom Sebbe, bara, alltså du har testat öl typ 700 gånger. Du har testat lite grann annat och så. Men du har aldrig blivit testat kaffe, är inte lite konstigt? Det kan jag faktiskt hålla med på, det är lite grann konstigt. Så just därför ska vi göra det idag. Men innan vi hoppar in i den videon så måste jag bara påminna er om, ni som inte följer mig på Instagram, att göra det på Sebbes morgonmys på Instagram. Har ni svårt att stava till det så är länk i beskrivningen. Och varför ska ni då göra det? Jo, för vi har en stor jäkla tävling där. Eller vi, jag har en tävling där. Där man kan vinna fina priser. Jag lovar, det är fina priser. Så gå in och följ där och så var med i tävlingen helt enkelt. Och vem vet, det kan du så bli en lycklig vinnare. Så gå in och följ och var med i tävlingen helt enkelt. Men innan vi går in och tävlar lite grann sånt så tycker jag att vi hoppar rätt in i videon. Håll till godo. Så, då sitter vi samlade. Alla fyra och en är ny här. Det är inte du som är ny. Nej. Noah, du är inte ny. Ejderstein är inte ny. Börre, är du ny? Ja, det är du är lite ny. Vill du presentera dig själv? Nej. Vill du ha en shoutout? För du är faktiskt ny. Du får ingen shoutout den gången, glöm det. Vill du ha en shoutout så får du det. Nej. Han är lite blyg nu så han skiter i det helt enkelt. I alla fall, vi sitter ute idag för det är jäkligt grönt väder. Det var det innan, det är rätt så jäkligt kallt nu. Ja, i skogen i alla fall. Ja, faktiskt. Det är lite grann surt. Men vi ska i alla fall prova kaffe och till min hjälp till att prova det här kaffet så har vi Burre. Eller hur? Ja, du är med. Den stora Abjinen är med. Ejderstein är med. Han är med och jag är med. Och det hela går ut på att vi ska prova 1, 2, 3, 4, 5. Klara av räkna 3, skitbra. 5 stycken olika kaffesorter och vi har mellanröst Ica, vi har Skånerost, Zoega som typ alla här nere i Skåne dricker i princip, utom jag. Vi har Zoega, vad var det nu, Mellerud, nej det är en öl. Mollbergs blandning och vi har Arvid Nordqvist, mellanröst och vi har Arvid Nordqvist, sommaredition 2020. Det är alltså dessa 5 sorterna som vi har och vi kör en lite grann twist på det och Tej, vad är det för twist vi kör? Vodka. Vodka twist. Nej, vi kommer i alla fall ha Jörg i en av dem. Och det ska jag uppstå att man bara en kameran som kommer blanda. Och han kommer välja själv vilken han vill hälla Jörg i. Vi kommer alla få var sig, men vi vet inte vilken. Och det är lite grann för att paja småklökarna. För ja, annars kommer man ju sätta alla 5 liksom. Typ, eller hur Tejo? Ja. Ja. Ja, det är bra. Det är skitsamma. Slutsnack. Jag tycker vi sätter igång våra koppar. De åker in. Danne han går in med dem. Häller upp någon av dessa. Vem vet. Häng med. Så då är första koppen inne och det jag har glömt är att vi skriver liksom prislapparna här 1, 2, 3, 4, 5. Men vi provar av dem Pågar, ska vi det? Jörg är min. Det har ju inte jag. Det har, din jävel vad du har hällt i mig och så. Din lilla jävel ska. Hela ska ner va? Ja, inte hela min. Jo. Jörg är inne. Jag kan inte ens gissa, det smakar skit. Ja, detta måste vara typ Zoega alltså. River jag hela halsen, Danne. Det är ingen kaffe i den, det är vodka. Sen har bara lite så. Färgen. Jag gillar att han häller vodka i min första jäveln. Jag har inte en aning. Ja, men den här var väldigt... Den var väldigt... Men sen, det kan inte vara Zoega. Det tror jag, jag är van vid... Det bara Explorer. Det är nog fan inte kaffe. Ja. Men jag är van med så starkt. Som fan. Starkt in i helvete. Ja, men jag har alltid sen har en eftersmak i halsen. Nej, det här är vodka den man har. Det är inte kaffe. Ja men ska vi lägga en gissning då? Ja, vi får nog fan göra det. Explorer ett alternativ. Eller var det absolut? Ja, det är seglar. Nej, fan, det är Jeltsin, det är boxen. Det har varit med mig i dessa videon. Kan du ta vad alla här ett tag till? Mellanröst Ica, Zoega Skånerost, Zoega Mellbergs, Mollbergs, blandning. Mellan Arvid och sen Sommar Arvid. Ja, fan tog du det? Ja, jag har inte en jävla aning, jag har vodka i min bara. Du tog vodka? Ja, jag vet inte, men jag får chansa. Nej, fan får skriva. Men sluta titta av mig! Jag har redan skrivit. Ja, okej. Okay. Ja, så vänder man på dem. Så man inte kollar över varandra. Ja, ta ditt skit nu. Jag vill inte ha det med. Det är nästa. Ja, det är nästa. Jag tror du får dricka upp. Det var säkert lite av den så... Ja, det är därför du var tvungen att hälla i så jävla mög vodka till mig. Ja, då har vi fått in kaffesort nummer 2 här. Ja, då provar jag den, Pågar. Skål då. Skål. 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 Steppe, steppe själv.
Åh fy fan vad det inte var gott. Åh fy fan då. Åh jävlar vad det inte var gott. Fy fan. Vinkelt. Nej det var inte det, det smakade ingenting. Fy fan. Nej det vill jag inte ha mer kan jag säga. Där sitter jag. Fy fan vad äckligt. Det var det värsta dockigt. Fy fan vad äckligt. Det är jävlar. Jag hoppas inte det är swagga som det här fan. Jag är dödsidömd. Men vad fan kan det inte vara? Nej fy. Det... Det smakar inte ens kaffe. Nej, det är fan inte okej att kalla kaffe. Alltså. Nej, det är kaffe. Det är kaffe som budgetvariant. Hallå, bror. Kommer du hit här första gången? Aj. Oj! Oj, for fuck's sake! Klockan nummer tre, inne. Den är inne, ja. Då skålar vi igen. Skål. Och så hoppas vi på denna goa. Det var varmt den här gången. Ja. Det här är en luktan på det först. Jo, jag gör. Ja, det gör så. Det är rutinär. Jävla idiot. Jag vet vilken detta är. Yes, då har vi fått in fjärde koppen. Fjärde koppen, vi skålar på dig Pågar. Skål. Mm. Fy fan, vad äckligt. Vad fan kallt den här var. Åh, vad vet du? Jag hade Jörg i min i alla fall. Jag tar det hela inne. Det hade nog fan inte spännande roll. Det smakar skit inte. Åh, fy fan, vad äckligt den var. Det var rätt myr och helt te sen. Det är nog galet, det smakar te och skafferi. Det är sagt det är dina. Vad är min skafferi? Fan är bjälla utlägg. Nu smakar jag. Nej jag vill inte smaka, jag med och han blandar. Det luktar fel. Ja det luktar bara jävla. Så ja, då var det dags för grand finale. Vi har öl nummer 5 höll jag på sig, men det är inte öl. Vi har kopp nummer 5 inne och den sista. Så vi får se om vi har gissat rätt på de andra eller inte. Vi ska jävla Pågar. Skål. Ja, vi skålar. Vi kan skåla om du vill. Det är rätt mysiga koppar. Det är snällt att du tvungs hela vodka i alla mina. Ja, vad dum du. Åh, den var stark. Jävlar. Ja. Och den var god. Det är den. Det är skålar. Ja, det är den. Det är så man... Nej, man måste leva ändra tyvärr. För då har jag bara den där... Det här var det någon mer som har vodka i sig? Nej. Nej. Nej okej, då fick jag inte fel. Tjej, jag fick jag aldrig. Han märkte inte. Han är så han bara, fan den här. Det var typ andra va? Eller var det? Näst sista tror jag var ganska. Ja, då känner jag inte det. Nej, det fattar inte det. Det är var riktigt god. Alla har vodka i nu. Jag tyckte det var något jävla bismak. Det kanske är lite mer än mig. Jag misstänkte det just då. Det var riktigt gott tyckte jag. Fy fan vad god den var. Ja, men säg till. Nej, men jag har det inte. Har du? Det var nog ganska god. Har du alla? Ja, det har ju alla. Eller Jörg alla? Nej, inte så mycket jävla. Ja, men smakar de skillnaden? Nej, jag vill inte förstöra smaken. Det var god. Så, då har vi alla skrivit. Eller hur? Ja. Alla är redo. Jag tycker det smakar godast. Vilket nummer? Vilket nummer som var godast? Ja, femman. Den sista var godast. Ja, nummer 5. Den sista var godast. Nej, den var inte god. Jag skulle säga ettan. Jag tycker nummer 3 var godast. För det är den jag tror jag har i sommar. Men vi säger och så säger vi sen. Du säger vilken är och säger vilken vi har gissat. Okej? Okay? Vänta, Noah, är du med eller? Vad skriver jag med Garris? Ja. Yeah. Ta inte med dig i videon. Nej, det ska jag ta med. Du har sånt jävla liv. Ja. Okej, okay, då är det kopp nummer 1. Och det är Sverige Målbergs. Åh, Janne! Janne! Shhh, jag har grannar. Vilken till du? Mellanröst Ica. Ja det gjorde jag med, men jag hade sjukt mycket vodka. Fan alltså. Vad hade du? Jag hade Ica först men jag tog Classic. Classic, men det är inte Ica alltså. Det är Målbergs skål. Ja just det. Och Eiderstein. Målbergs. Ja då fick han ett rätt. Poäng till mig här ser vi. Ja, alltså. Ja nummer 2. Ica Mellanröst. Ja då Ica Mellanröst! Ja! Målbergs. Ja vad fan. Fan vad gott. Ja okej, då har ni vars 2 poäng. Gratis. Nej, Eiderstein. Jag har 2. Eiderstein leder. Jaha, och nummer 3. Arvid Sommar. Nej, fan. Alltså. Hade... Ja! Den enda jag visste. Fan ja. Gott. Jag hade rätt. Jag kommer komma sist. Vilken hade du? Skånröst. Skånröst. Jag hade Arvid Sommar. Jag hade också Skånröst. Ni hade Och ni bara, Skånröst är så jävla god. Ja, så kan inte ens smaka skillnad på den och Arvid. Men Arvid är skit. Det var ju en... Du har vått redan. Ja, ja. Nummer 4, vilken är det? Arvid Mellanröst. Fan. Det hade jag. Vilken är det? Jag sa det, den smakar bara skafferi. Jag visste om det. Ja, den hade jag. Vilken hade du? Ja, alltså? Jag hade faktiskt på 4:e. Ja. Det hade jag faktiskt sommaren. Faktiskt. Sommar? Och då? Ja, sommar också. Sommar, ja. Men vilken hade jag ljög? Och nummer 5. Sverige Skånröst. Jag vann då! Nej, det gjorde vi. Jo, för jag har 3. Jag har 3 raka. Jo. Jag hade Arvid Sommar, Arvid Mellan, Sverige Skånröst. Eidai. Målbergs. Och Ica. Sen tar det innan slut. Sen var det Skånröst 20 och Classic.
Och vad är det sista? Ja. Arvid Mellan. Mm. Okej, okay, som vanligt så vinner jag. Nej. Fan vad jag gillar sånt här. Vi kan referera till bowlingen i hans tidiga videos. Jag vann bowlingen sist. Gjorde du inte alls. Jo, det gjorde jag när vi spelade. Men ni kan gå in och checka det om ni inte när vi spelade så vann jag. Sist jag spelade bowling så vann jag. Jo, du var inte med då. Jo. Jag är bitter. Nej, men då var inte jag, men det räknas inte. Så sur han är nu bara för han förlorar. Han tror jag skulle vinna. Skit, jag skiter lite. Jag har fått med himlen. Ge dem. Jag tar min bil och går hit. Ja, så vi har fixat in Eiderstein igen. Du är inte Lea sur längre, va? Okej, okay, lite sur är han ännu. Men i alla fall, jag vann som sagt. Börjar du förlora tyvärr. Jag är ledsen. Han kommer få ett straff och Eiderstein kommer få sitt straff på sig. Vi har inte glömt Eiderstein. Du kommer få ditt straff. Gimma. Så är det bara. Och det var i alla fall allt för idag. Och vad har vi kommit fram till? Kaffe är rätt gott. Ja, kaffe är gott. Om man inte har för mig i Jörgen. Ja, om man inte har för mig i Jörgen. Ja, men det är ändå bra. Och vad tyckte vi Börre? Han skötte sig rätt bra ändå. Första videon, han är ändå rätt duktig. Hur många rätt fick han? Det är ett enda, men han var ändå med. Men det är det som gäller. Det viktigaste är inte att vinna. Det är att delta. Delta, ja. Precis. Helt rätt. Det är det man försöker att implanta i folk som förlorar. I alla fall. Vi tackar så jättemycket för att ni har kollat. Ha det skitbra tills vi ses nästa gång. Hej, hej. Du är med. Skitbra. Bra. Bra, grabbar. Bra. Nu blir det jag.